ska vi ha en prisceremoni. Årets nytänkare. Årets inspiratör. Årets ledare och årets team. Årets nytänkare. Gänget på Akuten som startat och driver Instagram-kontot Akuten Danderyd. Kontot har snabbt fått över 1700 följare. Och flera kommentarer har handlat om möjligheten att få arbeta på Danderyds sjukhus. En del av dessa har lett till anställning. Helene Andersson, infektionsklinikens utbildningsledare. Helens energi, driv för klinikens medarbetare och att hon är en ledstjärna för att höja kompetensen för oss alla som jobbar på infektion gör henne till en stor nytänkare på sjukhuset. Linda Löv, medicinskt ansvarig läkare på avdelning 75. Linda arbetar med outsinlig entusiasm och glöd för att alla på medicinkliniken ska få gå HLR-utbildningar. Wow! Egentligen är ju alla de här tre finalister vinnare. Vinnaren av årets nytänkare. Nu sprättar jag. Akuten Danderyd Instagram-gänget. Wow! Wow! Ja, det är klart, vi har ett tacktal. Och jag kollade för, ja, innan vi gick in här, då har vi 1942 följare. Wow. Och när den här dagen är över, alla ni som inte har gått in och tryckt på följ, då är vi uppe i 2000. Då blir det tårta. Hon som satt och vinkade där bakom och som sprang fram och fotade, henne vill vi absolut tacka, särskilt för nomineringen och för all stöttning. Och sjukhusledningen. Kommunikation, som har lärt oss allt vi kan om netikett. Det kunde vi inte så mycket innan. Vår chef Åsa som står och gömmer sig där. Kom upp på scen. I skuggorna. Oerhört drivande när vi andra har lite för mycket att göra kanske och så. Upp med mycket inlägg och stöttar och hjälper. Ja. Och framförallt våra fantastiska kollegor som står ut med att bli fotade. Och de delar med sig av sig själva och de delar med sig av sin kunskap. Det är jätteroligt. Och allra ödmjukast till alla följare, såklart. Mm. Årets inspiratör. Finalisterna är Anneli Thorsson, undersköterska på avdelning 14. Anneli är undersköterskan med guldhjärta som utstrålar värme både till patienter och medarbetare. Åsa Ager, kurator. Åsa är en enormt uppskattad kollega som både erbjuder fint stöd till patienter och närstående i svåra situationer och även stödjer medarbetare på ett mycket positivt och uppmuntrande sätt. Eva Boer och Carola Larsson, driftsättningssamordnare, har lett alla arbetsgrupper med ett smittande engagemang, stor glädje, djup kunskap och ett stort mått av humor. Vinnaren är... Ska vi se? Vinnaren är Anneli Thorsson. Wow! Jag skolade om mig och blev färdig undersköterska för ungefär 1,5 år sedan. Och det är det bästa jag har gjort. Du har ju gjort ett så stort intryck, inte bara på dina kollegor utan även på patienterna som har lämnat så mycket positiva omdömen om dig. Mm. Och jag har bara en fråga till dig. Föds man så där underbar eller kan man lära sig? Jag vet inte vad jag ska svara på det, men det är inte, ja,
Gud, jag vet inte vad jag ska säga, men tack. Det är i alla fall det man hör om dig hela tiden. Mm. Ja, och nu, det värmer att höra. Mm. Nu är din tur. Mm. Ja, jag vill framförallt tacka till Jenny och Sara som har nominerat mig. Alltså jag blev otroligt varm i hjärtat. Det kan inte ord beskriva hur glad och hedrad jag blev. Sen vill jag också tacka alla underbara fina kollegor på avdelning 14 som gör ett fantastiskt jobb och som jag är så stolt och tacksam över att jag får arbeta tillsammans med. Det är verkligen jätteroligt att gå till jobbet varje dag. Årets ledare, Kristina Gerdin, chefssjuksköterska, kirurgen, dagoperation. Kristina tar tillvara medarbetarnas kompetenser och olikheter och får dem att växa. Det leder till mycket hög patientsäkerhet, en trivsam arbetsplats samt att vi kan hålla den produktion som vi har åtagit oss. Angela Leal Moran, vårdenhetschef på njuravdelningen. Och Angela har med full kraft, stor entusiasm och nytänk tagit sig an utmaningen som ny chef för vårdavdelningen. Andreas Kling, verksamhetschef på verksamhetsområde medicin och neurologi. Andreas har som ung sjuksköterska med handlingskraft och målmedvetenhet lyckats erövra rollen som den naturliga ledaren på en tidigare helt läkardominerad och akademiskt kravställd position. Vinnaren är, ska vi se, det blir spännande. Jag tar det lugnt, ja. Andreas Kling! Det är lite intressant faktiskt, just man kan säga, den här dagen inleddes med att jag kom för sent och det berodde på att jag hade ett akut medarbetarmöte med en grupp läkare som inte var nöjd med mig. Sen därefter så fick jag ta del av att vi hade vissa bemanningsproblem på akutmottagningen och min, då en av de som nominerat mig, öste ur sig allt som inte var bra med det. Och på den vägen är det. Ja, och sen så här nu så har vår förhandlingschef Lennart Stenemyr upplyst mig om att jag har köpt över en medarbetare från SÖS. Så han var inte heller nöjd med mig. Med det sagt så vill jag ändå på något sätt beskriva att trots då att detta är för ni har ju samma vardag som jag, det vill säga att det är väldigt utmanande att vara chef. Men man får som sagt försöka hitta kraft och styrka, och jag har haft väldigt lätt att göra det på just Danderyds sjukhus. Årets team. Och finalisterna är Axel-teamet, som ser till en helhet och vill att patienten ska få bästa tänkbara vård genom hela vårdkedjan. Från operation till rehabilitering i den akuta fasen på sjukhuset till den fortsatta rehabiliteringen i primärvården. Eko-teamet. Teamkänslan och viljan att lösa allt. Stoltheten över varandras framgångar samt glädjen över att ha väldigt kul tillsammans är oslagbar. Ablationsteamet är områdesöverskridande och driver på ett utmärkt sätt Sveriges största verksamhet för ablation av tumörer i lever, njurar, pankreas och lunga. Ja, öppnar vi kuvertet. Och årets vinnare är ablationsteamet. Oh,
Jo, det började ju för ganska många år sedan. Edvard, Jonas och jag skaffade en RF-apparat och på röntgen började vi bränna lite levertumörer. Sen har det vuxit så mycket så att vi är inte bara störst i Sverige, utan vi gör mer än vad alla andra universitet i Sverige gör tillsammans. Wow, wow. Och det är inte roligt. Jag har lämnat centraloperation och flyttat ner på röntgen. Vi har engagerat röntgen betydligt mer än vad det var tidigare, och nu är det en process som Jenny leder. Tack för nomineringen. Narkosen har flyttat in på CT-lab numera och bor på en kvadratmeter med två eller tre personer och oräkneliga apparater. Det blir fantastiskt att flytta in i nya huset, kan jag säga. Sen har vi grenat ut oss. Vi har kontakter med kvinnokliniken, lungkliniken, urologen. Så man kan säga att ablationsverksamheten har många händer och fötter. Det har vi. Och många viljor. Men de har bara ett hjärta och själ. Och de står här. Och det är Lollo som håller alla dessa patienter och ser att de hamnar rätt och fixar så att det går på nolltid. Alltså de patienterna vi såg på leverkonferensen igår, de får tid till mig på måndag eller tisdag och så fixar vi deras tumör samma vecka. Ska vi se vilka andra som kan fixa det. Och så är det Karin på röntgen som ser till att hålla ihop allt det. Och de två tillsammans, Karin och Lollo, det är hjärta och själ för hela ablationsverksamheten. Tack så hemskt mycket. Härligt.